22.36, alla gör förenklingen 2x plus y dividerat med 2 är lika med x plus y, som han misstänker är fel. Är det så? Ska vi titta? Det här har många elever har problem med. De tror att man kan bara ta bort den och sen strunta i den. Men kom ihåg, när vi har a dividerat med b plus c dividerat med b. Man kan egentligen skriva på det här sättet. Till exempel nu då, vi har 3 fjärdedelar plus 5 fjärdedelar. Då kan man skriva 3 plus 5 fjärdedelar egentligen. Alltså då blir det 8 fjärdedelar. Men om det inte är exakt lika så man kan skriva a plus c. Det är exakt samma som vi ska använda där, men på andra hållet istället. Så skriver vi så här 2x dividerat med 2 plus y dividerat med 2. Då där kan vi förenkla den till x. Men den här måste vara 0,5 y. Så han misstänker att det är fel. Jo, det är fel. Därför det ska vara så här, på det här sättet. Man ska förenkla på det här sättet. Eller bara en halv i. Det går bra också. Alltså så här. Det ska vara på det här sättet. Man vill använda blockform, decimalform. Är på det här sättet.